Har du vad som krävs för att bli svensk mästare? Spela Svenska Spels poker-SM online. VSOP, VM i poker, turrarnas turre. Vi drömmer väl alla om att någon gång gå långt i just den. De flesta av oss lyckas aldrig, andra gör det på första försöket, som Jonathan Hellman. I somras var ingen närmare att bära den svenska fanan till ett efterlängtat finalbord. I sex dagar höll han sig uppe i den absoluta chiptoppen innan pokergudarna tog sin vakande hand från honom. Det räckte till en 28:e plats av över 6500 spelare och ett par hundratusen dollar i vinst. Efter 4 år som heltidsproffs har göteborgare nu gått in i en ny fas i livet, som student i Växjö. Äntligen får vi besöka Småland. Tjena! Tjena! Välkommen! Tack! Vi kör lite samma strumptema. Jajamän. Jag gillar randigt. Jag tycker att mina är lite snyggare. Men... ja, men du har ju så många färger. Ja. Du, ta mig på resa nu. Ja. Runt i Hellmans residens. The residence. Welcome to my crib. Som ni kan se på skylten, här inne är the war room. Här sitter jag. Och försöker göra pengar. Försöker skapa en förmögenhet. Ja. Sen har jag, i och med att rummet är ganska litet, så har jag kört en sån här lottsäng. Ja, för gäster och sådär. Kan du få sova sen? Det här jag får krypa upp. Där jag får krypa in. Och sen har jag ett extra skrivbord, lite skrivbord där. Min tjej har börjat spela en del poker nu också, så att det behövs flera arbetsplatser. Det är fantastiskt kul. Ja, hon har börjat bli riktigt duktig faktiskt. Då sitter ni här på söndagskvällarna, ja, och grindar ihop. Ja, hon sitter och jublar och jag sitter och gråter. Men det är... jag är inte bitter. Men fattar du många killar som är avsjuk på den relationen? Ja, det kan jag tänka mig. Sitta och grina med frugan. Ja. Och nu vill Elsa vara med lite i bild. Tjena! Ja. Är du lite så här? Hon det? Känner lukten av fisk. Aj, jävlar vad vass. Ja. Lite loose aggressive. Loose aggressive. Ja. Men lite tv-hörna och precis inhandlat ett matsalsbord också, så att man kan äta med klass. This is where the magic happens. Kolla, här är ju värsta... Det var ett av de mysigare sovrummen vart i på dubben flytta in till den. Ja, det bor ju en tjej i det här huset, det är väl därför. Ja, det kan. Och katten, du älskar tv. Saknar du livet när du bara kunde koncentrera på pokern, eller är det rätt gött då, ja, att pokern blev mer av en bisyssla? Ja och nej, får jag säga det då. Alltså, det var ju fantastiskt tillvaro såklart, alltså, det är ju friheten och allt det där, men samtidigt så nu är det fredag då och plötsligt så känner jag av ledigheten som jag aldrig gjort på 4 år liksom. Alltså att kunna ha helg på riktigt, det uppskattar jag verkligen. Och sen i sommar när man får sommarlov då, det är som att vara 12 igen liksom. Du har mycket Vegas. Ja, det hör väl till. Det såg vi nu. Det blev inget bracelet, jag fick ju ta en sån istället för en gryplapp. Jag fick ju fall med den här gryplappen. Precis. Men du måste berätta lite om din Vegas-trip. Så här utifrån känns det som att det var lite av dina livsveckor. Ja, det är klart. Alltså, det var ju en jättehäftig upplevelse. Jag fattade inte riktigt det då. Det är svårt att tro av och liksom... Jag tror det var lite det som var till min fördel också, att jag inte tänkte för mycket på hur stort det var, utan att jag bara körde som vilken turnering som helst. Men sen i efterhand så jag blev faktiskt lite så här, nu när jag kollade finalbordet så insåg jag liksom hur sjukt det här var dit liksom. Och jag låg ju bra till typ nästan hela tiden. Så att ja, jag är inte bitter. Tackar. Jävla katt.
Vilken jädra mat. De har börjat förstå nu, de jag kom hem till, vilken service jag förväntar mig. Marinerad helstekt lammytterfilé. Marinerad lite vitlök och olivolja och lite sånt. Och sen är det en rödvinsreduktion på den. Och en tomat-basilika-sallad. Så till detta är det en potatis- och getostgratäng. Toppad med lite parmesan. Det var jättegott. Det här är nog en 255 kronors rätt ute på krogen. Det ökar inte. Nähä? Nej, nej. Eller, kanske till de ställena du går till, men... Det är väl 8-900 i alla fall. 8-900? Jag tyckte det var lite Dan Limne-rörelsemönset där. Tycker du det? Ja. Men du har gått basketgymnasium. Ja, fast jag hoppade av i tvåan. Höll du inte måttet eller var det bara tråkigt? Ja, jag var väl inte jättebra, men... Men då, när du ändå var så nära drömmen, kändes det som att du var så nära eller var det... Kan du förklara? Nej, alltså jag vet inte. Det är jättesvårt att säga. Jag tror inte jag tänkte så då, för jag var liksom inte direkt bitter när jag åkte. Men det är nu, typ nu när jag kollade på finalbordet själv som jag såg där liksom, okej, Robert Salabur, han körde till mig, han hade 8 miljoner när han bustade som åttonde plats, som då var en shortstacka då. Mm. Då hade han ändå 20 BB. Mm. Jag hade 8 miljoner som mest. Ja. Liksom, det är ju lite så som är jobbigt att tänka. Att man kunde ju, alltså typ, nu var det ju så att jag fick lägen som gjorde att jag... Som att jag helt enkelt skulle åka ut, ja. Eller man ska säga. Det var inte menat. Det var inte menat. Det får bli nästa år. Till och med för att göra handanalyser här nu i Poker Magazine. Det är inte lunt. Känner du dig redo för dessa uppdrag? Ja. Handanalytiker. Jajamän, det är jag, Adrian Bussman. Jag har fått ganska tråkiga analyser innan, men nu, den senaste var rätt kul. Det var när Ivy spelade, jag såg honom. Såg du Ivy? Ja. Hur har du mage? Han var jättedålig. Ivy? Ja, han var dödskass. Kan man säga att det här är den sjukaste handen du har spelat? Jag har nog spelat sjukare, men i detta sammanhanget så är det väl den sjukaste. Hur känns det att se sig själv på tv? Så här. Jo, det är ganska kul. Att komma på ESPN är ju lite av en bucket list-grej nästan. Hoppas att det skulle vara på basketplanen, men det hoppet gav man ju upp för några år sedan. Så fick man ju tura sig in ett sånt här klipp istället. Ja. Här preflop så sitter vi 3 miljoner djup och han höjer till 140k i small blind. Och han är Baker, han är rätt duktig lirare. Ja, alltså han är väl... Känd i alla fall. Ja, han hade typ 4 finalbord och 1 bracelet i år. Mm. Jag synade bara med 10-8 spadet, 50 BB gjort ungefär vi. Och floppade ett färgdrag på kung höger här. Som han ser bättre. Jag föredrar ju bara syna här när man har position på honom. Vi är lite för djupa för att kunna få in det på floppen. Och jag vill inte race och vika mitt färgdrag liksom. Så jag tror att jag kommer spela handen bättre. Genom bara syna. Även om race. Det är väl okej. Ja, tar en blanka ju här. Och han checkar till mig. Och jag ser ingen anledning att checka bakom här. Utan jag tror mig kunna ta potten de flesta gångerna med bett. Och jag väljer en ganska liten bett size. Jag tror att det kommer få ungefär samma effekt som att välja en större bett size. Liksom. Så jag bettar väl typ en tredjedels pott. Lite drygt. Och det här läget är väldigt skumt nu, som det som händer är att han plötsligt checkracear mig. Det är ju väldigt svårt för honom att ha marginella värden där, typ som ja, han har checkracear till 650. Det är väldigt svårt för honom att ha till exempel kungdom eller S-kung eller något sånt. Mm. Så att det han försöker representera är ju typ ett sätt. Sätt eller 5-4? Sätt eller 5-4. Mm. Och den delen av rangen är ju såklart väldigt liten, i och med att han öppnar i smallblind mot bigblind alla foldat, och då kommer han ha extremt bred range. Mm. Så att det är sjukt svårt för honom att ha ett sätt.
ett alternativ för mig är att gå in redan på turn, men jag känner att han kan ju ändå ha någonting bra, och om man då pushar rivet så kommer jag undan billigt om jag missar. Så jag väljer att syna. Och sen så på river, så när jag ser att han reachar efter Marcus så börjar jag gråta lite inombords. Vi har ungefär 2 miljoner, eller han har 2 miljoner bakom i en 2 miljoner spot. Så jag antar att han kommer shova om man ska betta. Han väljer dock att betta 750 000, vilket ger mig utrymme till att bluffa med extremt fina odds. Samtidigt som det som tidigare nämnt då, att det är väldigt svårt för honom att ha någonting bra. Så därför pushar jag här då. Vad går det genom ditt huvud där? Alltså, min plan med handen har jag ju redan, alltså, jag pushar ju så snabbt på river för att jag har redan planen klar nästan. Jag förväntar mig väldigt sällan att han kommer size, alltså att han kommer bet size river på det sättet att jag tror att jag kommer få. Jag förväntar mig att han checkar river, att jag kan pusha. Men det var väl ytterligare en sak som fick mig att tro att han inte, att han hade bluff oftare än att han inte hade det, med tanke på att hade han haft nöten så hade han lika gärna kunnat pusha river. Det lär ju få, alltså jag lär ju syna med ungefär samma händer om man pushar som om man bettar så. Okej, Hellman, du har blivit så pass stor nu att du går i William Thorssons fotspår och vill spela poker istället för fiska. Ja, jag tror du har edge i fiskespelet. Det har jag. Jag är typ en av världens bästa. Ja, men du har inte förlorat än, va? Nej. Det är därför jag inte vågar möta dig. Jag har 5 raka vinster. Jag tycker vinter. Att vi ger upp som två riktiga män istället. Okej. Men jag vann William Thorsson. Ja. Men jag har inte förlorat på någonting någonsin. I bet it all. Nu ska jag call dance. Nej, men seriöst, de är inte förlorat. Hotade. Täcker du mig eller? Jag har 20 typ. Nästan. Ser inte Helman lite nervös ut? Va? Titta på honom. Han slår och lämnar vid stegen nu. Det är en bluff... en bluffmin. Det är ett ärligt ansikte det här. Nej, men jag har väl lagt in för mycket alltså. Ja, sen. Jag har 7an. Jag har 5an också. Hela min aura bara... Du stack kål på den. Ja. Just like a young man coming in for a quickie. Nej, men det känns som att jag har inte så mycket mer att leva för nu. Den här Dybban flyttar in serien är död för mig. Ja, det är alltid S-knäckt. Det är kanske S-10-slutet. Ja, nu slår det aldrig fel. Det är så. Anton Wigg. Så jävla roligt. Slår aldrig fel. Vad har du lärt dig att imitera alla pokerspelare? Ja, det är ingenting man lär sig. Alltså, jag tycker inte att jag är superbra på att imitera, men... Det är väldigt kul och vissa har ju ganska, vad ska man säga, egna röster och egna sätt så typ. Vigg har ju det här med att han typ gäspar varje gång han ska prata. Det är inte så att han pratar inte något speciellt annars, utan det är mest att han tycker om att gäspa väldigt mycket. Som gör att det blir lite kul. Har du några fler favoriter? Ja, Glimne, men den är väl lite förgången kanske. Det är väl min favorit i folk i Sverige i alla fall. Men han funkar ju alltid. Fasen. Även om man ligger lågt ner i marken så fungerar det alltid med en god imitation.
Jag älskar den här. Den. Jo, men den är väldigt signifikant faktiskt, för att ja, det är liksom slutklämmen. Den fungerar ungefär som norska språket. När norska språket på slutet liksom går upp i ton i slutet av mening. Ja. Vad mycket är för den är svär i kärleken. Där är! På samma sätt funkar glimmet liksom som slutkläm på ordet liksom. Då vet man att så här är det, ja, liksom. Manchester-dialekt. Jag visste inte om sommar tog julen då. Jag känner att jag får lämna ordet. Mitt pokerface ut ungefär så här. Varsågod och titta. Det var som ett motspelare. Tack så jättemycket för att komma. Tack själv. Det var sjukt kul. Tack för lammet. Det var inget. Går du med klass? Tackar. Och när du kommer hem till Göteborg så kan du ju hälsa, så kan vi dra till kasinot och leka. Det brukar bli dyrt, men jag kan lägga på. Ja, jag vet det. Ja. Det är därför jag vill ha med dig. Ja, okej. Okay. Ja, du vet, jag tänker. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket. Snart. Vi hörs. Hej då. Hej då. Jaha, då fick man stryk då. Det var nog det tråkigaste inslag jag spelat in faktiskt. Vem vill se något sånt? En turfisk som slowrollar. Men den där kåldansen borde man kanske lära sig. Funkar ju på mig. Nej, nu ska jag ta revansch under SM. Vi ses i borden. Tjabba tjena, sidbena. Hej då!